För första gången ska jag träffa en så stor stjärna att vi måste göra om vignetten. Ja, hela konceptet faktiskt. Det här blir en specialare. Men det är han värd. Inte främst för att han slagit massa världsrekord, vunnit massa VM-guld och OS-medaljer. Utan för att han i sommar såg till Vegas för att bevaka poker-VM. Bland annat med mig. Det här är första gången jag träffar Patrik Sjöberg. Denna storjättade, tatuerade gigant. Och jag ska inte sticka under stol med att jag varit lite nervös. Ja, till och med skärrad. Men jag har en plan. Jag hoppas att jag kan bygga upp lite ömsesidig respekt här under vårt planerade gympass. Nu ska jag banne mig gå all in. Vilka frågor tycker du själv är bara känns löjliga att svara på? Det är de här vad ska man säga, missuppfattningarna eller de här vad folk tror, idrottsmän, idrottskvinnor, att de aldrig läser, att de är obildade, att de inte kan någonting. Mm. Det är mycket så här, liksom, enda boken du har läst är bankboken och men det är så här patetiska frågor. Ja. Men det känns som en vanlig fråga till dig är den här typ att vilken uppfattning folk har om dig. Ja. Jag måste ha fått... Och det är också en fråga som är totalt omöjlig att svara på. Ja. För att det får man göra en enkätundersökning i så fall. Och sen är det mycket så här, tycker du verkligen att du är värd de pengarna som du tjänar? Mm. Det är också en idiotfråga för det finns det sådana pengar i sporten de sysslar med så är det klart att som utövare så ska du ha de pengarna. Det är ju liksom inte, det är inte han eller hennes fel att de har skrivit ett jättekontrakt. Men det är folk inte fattar eller att det du tjänar under karriär, det ska ju liksom räcka. Det ska ju räcka. Ja, eller tills i vart fall du ska ju kunna ha en buffert så att du hittar något annat. Men det är exakt samma sak med pokerspelare då. Många har tjänat extremt mycket pengar, men de fattar inte att de ska spara dem till nej. Och de får inte, det är ingen skatt eller så det är ingen pension eller någonting. Nej. Så tjänar de 100 000 i månaden, ja men då gör de av med 100 000. Ja. Istället för liksom att tänka att... Ja, det är ju fara med, jag började tjäna pengar när jag är i tidig ålder och man tappar ju respekt för pengar. Det är 100 000 kanske för mig var en tävling. Så att jag kunde ju gå och köpa alltså världens jävla stereo som man inte behövde. Alltså en proffsutrustning, alltså värsta diskotekanläggningen. Ja. Och tänker bara att men det är fan, det är bara en tävling för mig. Liksom, så tänkte man i allt man gjorde, att vad fan, ja, men det är två tävlingar, det har jag råd med, det är inga problem. Så att, då kan man må lite illa när man bara tänker efter liksom, hur många sådana idiotgrejer man har gjort. Har du känner du att du ångrat det så här efterhand? Nej, jag säger så här, jag har gjort både och. Jag har satt världsrekord och vunnit VM och 3 OS-medaljer. Samtidigt haft jävligt roligt. Det finns ingen som har haft så roligt som jag har haft och haft de framgångarna på idrottsbanan. Det känns så här, hur kan du ha haft så himla roligt då? Jag såg till att det var roligt. Ja. Jag gick mot strömmen och då har man oftast roligare. I mitt tycke i alla fall. Ja. Jag tyckte inte det var roligt att göra saker som man vill tillsagd att göra. Utan det var en utmaning att göra tvärt emot. Och det funkar ju inte alltid men det funkar förhållandevis ofta. Vi har ju rätt ung publik. Ja. Liksom. Så de behöver lite råd på ja, vägen. Men samtidigt så tror jag nog att det är jävligt svårt att ge råd till en ung kille eller tjej som för tillfället är jävligt framgångsrik. Jag trodde också jag var stålmannen när jag var mellan 20 och 30. Det fanns ingen stopp, det fanns ingen framtid liksom som skulle kunna se dyster ut. Utan allting bara rullade på. Och det där tror man ju när man har flytet och när man är bra på någonting. Men det kommer ju alltid svackor, det kommer ju alltid någon tillfälle där du säger stopp va. Och då gäller det att vara förberedd och där är ju många som har missat. Jag hade missat mycket grejer själv som jag inte visste skulle dyka upp. Och från att man får vara beredd på att dels växla ner och kanske leva en annan livsstil. Mm. Det är ju det första du måste vara beredd på och det är inte så jävla lätt. Det måste vara jättesvårt. Ja, det är mycket prestige. Det handlar ju alltid från att byta ner sig på bilmodell och allt liksom på om du är på krogen eller restauranger. Liksom du får från att bara äta det du kände så kanske bara titta på vad det kostar helt plötsligt.
Nu är jag inte så extrem kanske, men det har funnits perioder där man har liksom börjat fundera på fan, har jag råd att gå ut nu liksom? Och det där, det kommer ju för alla. Mm. Om du inte slår stort i en jätte... Men om du har ett avtal, ett kontrakt som sträcker sig 10-15 år och kan lägga undan si och så mycket. Men det är ju ändå utrymme för att göra idiotiska saker. Pengar som du tjänar snabbt kan du förlora lika snabbt. Kanske ändå snabbare, va? Det är tidigt på morgonen också. Ja. Tidigt, 9. Jag brukar komma hem så där vid 5 på morgonen och så sover man till 12 kanske. Ja. Men du är morgonmänniska. Ja, det har jag blivit. Eller det har jag nästan alltid varit. Men tänk hur mycket bättre du kan prestera mentalt om du också har fysisk styrka. Mm. Det är halva grejen. Din nästa karriär skulle du kunna bli så här coach åt pokspelare. Ja, varför inte? Du kör armar då, bara biceps, triceps. Och... biceps och triceps. Kör ganska högt tempo. Ja, ja men kör du så kör jag. Jag tror jag väljer, gör nog lite mer här neråt. Ja. Damvikterna. Ja. Det känns skönt att vara stark, va? Ja. Ja. Här märker man direkt, det går att bluffa, va? Det är skillnaden. Det är det som är lite jobbigt. Så att det går att bluffa. Nej. Man många som gör det i för sig. Alltså? Det gör de då, då? Som du. Så jag. Går inte att snacka. Du kör bröst, säger du bara. Ska du köra bröst? Nej, men du gör bara det, säger du. Ja, jag kör bara bröst. Ja, det syns ju. Så, en till. Bra, du peppar dig själv där. Ja. Ja, det finns ingen annan som gör det, liksom. Jag måste sätta den på 50 istället. Det man lär sig efter ett tag med träning, man känner vilken muskelgrupp som jobbar. Ja. Nu drar du maxlarna för mycket. Ja, du sänker lite. Filma det när han sänker. Alltså du var klar, jaha. Ja, men jag tog en paus. Jag okay. Sänkt nästa. Sätt 45 då. Du börjar fuska redan. Ja, men det är så det är poker. Du väljer själv vilken nivå du vill spela på. Du spelar högt eller lågt liksom. Du spelar jävligt lågt nu alltså. Ja, nu är jag nere på lågt. Men du vet, Svenska Spel, det spelar lagom. Träna lagom. Du tränar ingenting alls. Lite Svenska Spel glad på. Spela inte alls. Han ser ut som en kar och han går som en kar och han kysser. 20 stycken. Du kan räkna, va? Matte är hyfsat på. Ja, det är bra. Så går vi bort hit. Ja. Hur länge tror du jag kommer att ha träningsverk? Imorgon kommer du ha lite träningsverk. I övermorgon kommer du ha jävligt träningsverk. Ja. Dagen efter så kommer du inte kunna spela poker. Mer än kanske på nätet. Med lätta knapptryck. 3. 4, 5. Det är tydligtvis någon teknik i poker i alla fall, alltså hur man... hur man lägger kort. Nej, för det såg inte snyggt ut. Okej. Okay. Åh, jävlar. Jag orkar inte än, alltså. Jo, kom igen nu. Ja, det går inte. Helt omöjligt. Jag hjälper dig. 1, 2, 3, 4. Dra lite själv också. 6, 7, 8. Det är sjukt att jag är trött ändå. 9, 10. Tack. Ja, fan. Det var 4 stycken och 6 var...
Två kilo. Vågar du det? Fyra, tre, två, ett, noll. Det var ingen vacker teknik. Jag känner att du börjar sträcka nu. Är det det? Du har vuxit. Ja. Är vi klara? Det är klart. Ja. Härligt. Men nu får du nog sluta filma för nu är ni omkvällande. Ja, Patrik säger att jag kommer få en feberchock eftermiddag av min träningsvärk. Träningsvärk? Har du det redan? Ja, men jag har ju svårt på mig strumporna. Vänta tills imorgon och övermorgon. Herregud. Ja. Du Patrik, i sommar då ska vi till Vegas. Det är kul. Vad ska du göra där? Ska jag väl följa poker-VM. Och gör lite inslag, lite reportage. Så det blir skitkul. Ja. Hur mycket, vad har du för erfarenhet av poker sen innan? Jag har spelat några kändisturneringar på Svenska Spel faktiskt. Och sen har jag spelat en live-turnering i Portugal för några år sedan. Och det var inte lika roligt. Datorn, jag brukar spela då och då på datorn också. Även med kompisar. Och det är lite behagligare va. Då kan man lägga ner det när man känner för det. Man kan pausa och live-turneringar. Jag tyckte det var... Jag kanske har en dålig erfarenhet. Jag hamnade på ett jävligt tråkigt bord. Det var jävligt tråkiga människor. Dock så var det roligt. För det var i Portugal och jag snackade portugisiska. Så att det satt två portugiser på bordet. Och då får vi då prata antingen engelska eller det språket i landet då. För de snackar ju portugisiska sinsemellan och de satt ju och snackade skit om alla på bordet och mycket om mig då och jag tänkte jag säger ingenting. Förrän jag körde all in 4-5 gånger för jag inte ville vara med längre och lyckades vinna med en jävla gång och de började ju bli sådär. En killen tyckte att jag var en idiot, andra och nej han driver med oss, jag känner igen han är bra på detta. Och sen då när jag väl åkte ut. Så när jag gick därifrån så sa han tack till alla andra och så sa att ni två på portugisiska. Ska jag sitta och kalla någon idiot va? Och särskilt inte när man är 70 lång och jag är 2 meter lång. Så att, tänk på det nästa gång. Och de satt som två fågelholkar va? Så det var behållningen va? Men att sitta 3-4 dagar så där, det jag vet inte. Du vill ha lite mer, det ska vara lite mer action. Ja, men det känns så där konstigt när folk sitter med ljudböcker på hörlurar och de sitter med solglasögon och man vet inte om de sover eller om de... Det känns som att det är för många med. Men i Vegas är det så, har du tur hittar du ju riktigt stora, starka personligheter som är väldigt roliga att sitta med. Ja, det förväntade jag mig. Ja. Det fanns inte det. Jag satt med en sur dansk som bytte... kortleken 4 eller 5 gånger för han ansåg att de var märkta korten. Och liksom, det blir bara dålig stämning i bordet. Ja, men spännande. Vi får se om du får lite bättre erfarenheter nu då i Vegas. Ja, det hoppas jag. Det är jag helt säker på. Jag gick till chefen på Svenska Spel förra veckan här. Förra året hade jag en resa, Dybbans drömresa heter den. Man kunde vinna två resor till Vegas i somras. Och då tänkte jag, fasen det här vill jag göra igen. Det är en skitbra grej liksom. Så kom jag och så säger han bara, nej men du får inte göra någon i år för det ska Patrik göra. Ja, här ser du. Vad är Patriks drömresa? Är det schysst eller? Nej, men man måste ju anpassa sig, vet du. Det är näringskedjan, den är så. Ja, men vad har du som inte jag har då? Som liksom, vad... Uppenbarligen musklerna, det har vi sett nu va. Nej, jag vet inte. Svenska Spel kanske vill profilera sig på ett annorlunda sätt. Kanske vill ha ju mer hälsosammare spel. Ja. Vill inte ha de här tonåringarna som sitter, eller de här förvuxna tonåringarna. som sitter hemma hos mamma och spelar poker hela nätterna. Det där faktiskt, det är inte jag. Jag känner mig faktiskt inte som en förvuxen tonåring. Du känner dig träffad? Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja. Så att, kanske där ligger någonting i det. Ja. När du spelar i poker, känner du att du har nytta? Hade du nytta? För du har ett respektgivande yttre och så, och karaktär och allting. Känner du att du hade någon nytta av det liksom, när du spelar? Jag är alldeles för dålig pokerspelare för att kunna ha... För att ha det självförtroendet och spegla det självförtroendet så måste man ha någon som... Om man är någorlunda frisk i huvudet. Så måste man ju faktiskt ha kunskapen. Så att
Visst skulle jag spela mycket mer och jag skulle sätta mig in i det och dels träffa mer pokerspelare. Då är det klart att då har du nog en fördel att ta plats på bordet. Det tror jag kan vara jävligt störande för de andra som spelar. Och är det någonting jag kan göra så är det att ta plats och sitta och snacka och försöka få folk i obalans och samtidigt ta kontroll själv. Men som sagt, jag är för dåligt pokerspelare för det, så att det hade ju synts. Men visst, det hade varit jävligt kul om man hade tagit ett år ledigt och bara gett sig fram på att försöka lära sig så mycket som möjligt. Det hade varit roligt. Jag säger inte att jag hade blivit bra, men jag hade nog retat många. Annars när man vill åka poker, då är det ofta så här riktiga pokernördar, liksom journalister som, inte journalister, men ja, pokernördar som rapporterar om poker. Blir ofta rätt likriktat och så. På vilket sätt tror du att du kan liksom ge oss en lite ny bild av poker här nu när du åker till Vegas? Jag brukar titta på mycket poker på TV och där är det ju samma frågor. Där har vi likheterna med idrott. Att du blir ju jävligt trött på de här frågorna som är standardfrågor, liksom vad hände? Det såg alla precis vad som hände. Jag rev, jag är ute. Du såg att du hade ingenting. Du åkte ut, liksom. Det behövde man förklara. Det kanske var den direkt i käften också. Ja, precis. Ja. Liksom, hur tänkte du nu? Eller hur känns det? Liksom, det är totalt onödiga frågor. Det finns så mycket annat som kanske är viktigare att veta. Och där är jag både som oinsatt, alltså rent tekniskt med poker, men en erfarenhet från idrotten, så kan jag nog sätta mig in rent mentalt hur personen känner sig och kanske då ställa de frågorna som oftast inte ställs. Ja. Det ska bli väldigt intressant att följa dig. Och jag kommer vara på plats och följa dig live. Och vi ska träna varje dag med. Ja, jag kanske hänger med för varannan då. Tredje kanske. Ja, det gick snabbt med det. Jag kommer aldrig vara så tränad som efter jag kom hem från Vegas. Den är oväntad. Ja, det är nog aldrig hänt innan. Nej, aldrig hänt. Ja, gott. Nu tycker jag vi drar ut i vårsolen. Ja, det gör vi. Ja. Härligt. Luft. Ja, tack så jättemycket Patrik. Ja. Då ses vi i Vegas. Då ses vi i Vegas. Ja. Ha det gott. Ta med dig träningskläderna. Det ska jag göra. Ja, ha det fint. Det där gick ju bra. Jag tror nog att han betraktar mig som en jämlik ändå. Han ville ju till och med att vi skulle bli träningskompisar. Och vad klok han är. Street smart på något sätt. Och levande. Jag tror nog att många av dagens pokerproffs skulle ha ett och annat att lära av honom. Det ska bli väldigt intressant att lära känna Patrik ännu bättre. Den här Vegasresan kommer gå till historien.